Vi ser framför oss att bostadspriserna kommer fortsätta falla med totalt 20% från toppen. Det betyder att vi har kommit nästan halvvägs i det här fallet nu. Vi ser framför oss att priserna stabiliseras under våren när räntor slutar stiga. Men så länge vi har fortsatt stigande räntor tror vi på fortsatta boprisfall. Det är absolut stigande räntekostnader som är den viktigaste faktorn. Vi har ju faktiskt fortfarande en stark arbetsmarknad, så att det är inte det som driver priserna, utan det är stigande räntekostnader och också i någon mån stigande elkostnader och generellt högre inflation som urholkar hushållens köpkraft. Om man börjar med det positiva så kan man säga att bostadsmarknaden har varit motståndskraftig vid tidigare konjunktursättningar och det finns en underliggande efterfrågan på bostäder. Så det skulle ju kunna tala för att prisnedgången blir lite mindre. Men det som talar för att det skulle kunna bli en större prisfall är att vi ser väldigt få transaktioner nu. Det betyder att det är svårt för köpare och säljare att hitta ett pris där man är överens. Och det här skulle kunna tala för större prisfall. Vi ser framför oss att byggandet kommer att falla och bostadsbyggandet med ungefär 40%. Och bakgrunden är dels stigande material- och finansieringskostnader. Och det här kan man inte ta ut i högre försäljningspriser i ett läge när bostadspriser faller och hushåll också inte kan betala högre hyror. Så att, ett rejält fall i bostadsbyggandet.